letar dina kunder förgäves efter dig. När du har ett företag så syns en del av dina uppgifter automatiskt på nätet. Och det är en bra sak. 80% av kunderna börjar med att söka på nätet efter det de behöver. Men om din information är felaktig riskerar kunderna att leta förgäves efter dig. Så mycket som 87% av alla företags webbplatser innehåller felaktig information om öppettider och adress. Så hur kan du se till att dina uppgifter på nätet är korrekta? Med närvarokollen kan du enkelt scanna nätet och få en översikt över ditt företags digitala närvaro. Den berättar om dina uppgifter stämmer överens och om ditt företag finns på de viktigaste webbplatserna. Ju fler ställen där rätt information står med, desto bättre ser din verksamhet ut när kunder letar efter företag på nätet. Med närvarokollen från Eniro behöver du inte hålla på och söka upp och manuellt korrigera dina uppgifter. Med några få klick får du tillgång till ett verktyg som rättar allt på en enda plats. Gå in på annonsera.eniro.se idag och kolla ditt företag med närvarokollen helt gratis.